Krönika, varför söker man till Farmen om man inte pallar trycket? 2 veckor in i Farmen och 3 deltagare har redan kastat in handduken. Hents Angelica Hedlund är skeptisk. Vet folk inte vad de ger sig in på när de söker till Farmen? Äntligen har det blivit dags för programmet man gått och längtat efter i ett års tid, Farmen. Efter att ha sett första avsnittet kände jag ren lycka i hela kroppen, färgstarka deltagare som är där för att underhålla. De kommer inte hoppa av, det kommer inte bli som förra året, det här är inga kvittars, var det enda jag tänkte. Förra året var ju tyvärr total katastrof i och med att man slog någon form av rekord i antal avhopp. Hela 7 av 20 deltagare lämnade frivilligt och man kände bara, herregud, andra kunde fått de här platserna istället. 2 veckor in i säsongen och det verkar som att historien upprepar sig, samma visa i år igen. Och nu står vi här igen. 2 veckor in i säsongen och det verkar som att historien upprepar sig, samma visa i år igen. I och med Jojes avhopp på söndagskvällen är vi nu uppe i 3 avhopp redan och jag förstår ärligt talat inte. Varför söker man till Farmen om man inte vet vad man ger sig in på? Punkt. Hur kan man inte ha fattat att det är en mardröm att bo i ett hus med massa främlingar, ingen mat, ingen integritet samt ett produktionsteam som försöker skapa drama? Det här problemet är dock inget nytt. Under alla år jag följt Farmen har jag pratat med deltagare som vittnat om att de ville hem. Men istället för att packa sin väska och dra har man hållit ut och gjort en läggmatch i tinget. Förvisso har det berott på att man uteblir från ersättning samt blir portad från Farmen-events, som till exempel finalen. Men i år verkar TV4 Hektar ändrat denna avhopparegel då alla får ersättning oavsett om man hoppar av eller inte. Med det sagt så måste jag faktiskt hylla TV4 också. Med det sagt så måste jag faktiskt hylla TV4 också. Det ska inte vara ett fängelse att medverka i ett TV-program och man ska inte känna sig tvingad att vara kvar om man mår dåligt. Vi är inte mer än människor. Så nu är den stora frågan, vem är näst på tur att kasta in handduken? Eller så håller vi tummarna för att det här avhopparsyndromet kanske äntligen fått ett slut.